mycket större än vår. Men han har en vindbredd på nära 12 meter. Och titta, han är täckt av fin päls, som en fladdermus. De gigantiska vingarna ger honom nästan 20 kvadratmeter att fånga vinden. Vingarna är fulla av sensorer som oavbrutet skickar information till hjärnan så att han kan justera det känsliga muskelmembranet för att kunna sväva med den lättaste vinden.